testar handstrålkastaren. Först har vi främre ljuset, 2000 lumen. Så har vi det undre, KOB, 500 lumen. 2600 lumen är fram förresten. Perfekt om man ska ut med hund eller vad man nu ska göra. Man ser mycket överallt och långt. Finns det ju olika funktioner, till exempel ja, den röda lampan om man vill ha den istället. Alltså blinkande, ja, SOS har vi här. En bra lampa helt enkelt. ...500 meter till bort. 100 meter till fram. Testar handstrålkastaren. Till huset längst bort är det cirka 1000 meter.